Woods MRD10 och MRD14 är kompakta avfuktare som får plats nästan överallt. Deras tysta arbetsgång och smidiga design gör dem optimala för badrum. De har 4 förinställda värden, vilket gör dem mycket enkla att använda. Allt du behöver göra är att ange önskad luftfuktighet, sen sköter avfukten sig själv. Placera din MRD10 eller MRD14 i badrummet för att slippa kondens och slippa risken för mögelbildning. Samtidigt torkar handdukarna betydligt fortare. Woods MRD10 och MRD14 har samma smarta funktioner och egenskaper, med skillnaden att MRD14 har ungefär 40% högre kapacitet än MRD10. Ställ enkelt in önskad luftfuktighet. Välj mellan 40-50-60% luftfuktighet eller kontinuerligt driftsläge. Woods MRD10 och MRD14 blåser ut varm, torr luft på ovansidan, vilket hjälper till att torka blöta handdukar samtidigt som det fördelar luften bra i ett litet badrum. De har ett tvättbart filter som skyddar avfuktaren mot damm och smuts. Woods MRD10 och MRD14 har en rymlig vattenbehållare på 2,7 liter samt slanganslutning för direkt vattenavledning. När vattenbehållaren är full larmar avfuktaren och stänger av sig automatiskt. Alla Woods avfuktare är IP-klassade så att du kan använda dem i krävande miljöer. Dessutom erbjuder Woods 30 dagars öppet köp, så skulle du inte vara nöjd med din avfuktare så är du välkommen tillbaka mot full återbetalning. Besök woods.se för mer information om Woods avfuktare.